Schlieren. Das geht weiter. It's got a bag of 14. I think it's the old 60s. Got new panels. This one will probably be the next one or the last after the big parade. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Jag filmar hissar här. Vad sa du? Jag filmar hissar här. Filmar du hissar? Man ska gå ur vägen lite grann. Ja. Ska du filma vidare? Ja. Varför gör du det då? Nej, jag gillar det. Publicerar YouTube så mina vänner kan se det. Jaha. Tänkte filma det här innan det här moderniseras av koner. Det är de som renoverar hissen i området, har jag mätt. Vadå, har du någon speciell passion?